Björn. Jag tänkte bara undra. Tänkte undra en sak när vi ändå står och är ensamma. Vadå? Gudrun. Eller jag var inte Gudrun utan Kent Gudrun. Har de gjort det? Birgitta. De ska förlova sig. Jag tänkte bara att de... Du då? Kan inte du förlova dig? Oj. Menar du det? Vilket? Och att vi ska förlova oss. Vad så har jag tänkt? Du sa ju det. Vill du det? Ja, kort. Och du gör väl det? Okej då. Skit i grön. Kiss mig då. Det är så himla förkyld. Men det spelar ingen roll. Nej, det bästa jag tycker är att läsa lite Hermos. Hej då, Gunn. Mossan! Det är dags att komma nu. Mossan, jag har förlovat mig. Det var väl roligt. Jaha, nu är han med barn också. Nej, tror jag inte. Då ska du väl gifta dig också förstås. Men det tar ingen dag. Vad är det för en idiot? Vem? Jag ska inte lova sig med dig. Gun. Ja, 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 ni passar ju ihop. Det är en mycket fin flicka. Tjock, tjock, tjock. Var ska ni bo då? Här eller? Vad ska ni leva av? Din Hermoskuss? Ska ni bo här och leva på din Hermoskuss? Asta, nu blir jag galen. Nu kommer det igen. Ska jag ta livet av mig? Nu gör jag det. Jag ska gå ut och lägga mig på spåret. Ja, gör du det. Så sätter jag på kaffet under tiden. Du, mossan. Jag får nog skaffa på mig ett jobb nu. Jo, det blir bra med det. Men först måste du göra din militärtjänstgöring. Så den också, ja. Akta bara så du inte blir skjuten. Ah, jag tror inte. Mina herrar, vi har samlats här för en kort
genomgång inför besöket av den kongolesiska arméchefen och hans stab. Kapten Lönnroth, vill ni kort redogöra för färdväg, tidsschema etc. etc. Ja, överresten. Besökarna anländer Solna flygplatsen 16.00. Uppsättning av resa per kortege och en liten detalj bara. De här Olsson och Nyström. Är det bekant var de kommer att befinna sig idag och imorgon? Överste. Ja, kapten Stålkrage. Den detaljen har jag redan ombesörjt på eget initiativ. De båda herrarna kommer att befinna sig 8 mil nordväst om regementet på en alldeles egen manöver. Olsson har tidigare framställt en önskan att få deltaga i en jägarmarsch. Och jag ansåg detta vara ett lysande tillfälle. Utmärkt, kapten Stålkrage. Jag älskar det militära. Om man skulle bli överstående. Alltså jag funderar på att värva mig. Ja, det är ju otroligt. Olsson, Nyström, kan ni ta våran vakt idag mellan 4 och 6? Tyvärr. Arne och jag ska gå jägarmarschen. Ja, men 2 timmar. Vi kan gå marschen imorgon. Klart att det vore himla intressant. Men jag har aldrig gått någon vakt, Arne. Vad kommer här? Stopp eller skjut eller jag? Han... Hej, välkomna. Kontrollera dem, Arne. Ja, det är ju legitimation. Välkommen. Vad är detta då? Halt eller jag räknar till 3, sen skjuter jag. Visa vad du är för en. Hälsa hem. Du har arbetat där i 20 år. Kan du visa upp dig? Hälsa hem. Se där, ja. Det var väl redigt. In med dig och försvinn härifrån så vi kan arbeta vidare här. Ja, vi borde ha Lönnroth. Här kommer han. Ursäkta mig! Arne, hämta kikaren nu. Det kommer en misstänksam limbila som verkar vara på väg hit. Vad i helvete är det för idioter som står i vakten? Olsson och Nyström tror jag. Vad säger du då? Ja, det är otroligt, Kurt. Hela byn är full av negrer. Negrer? Vad är det för negrer? Negrer i uniform. Det måste vara militärnegrer. Kör på dem! Vad sa kapten? Kör över dem, sa jag! Arne, nu tror jag det är läge. Betäck mig! Betäck mig, sa jag! Kör över dem! Det är en order! Halt! Eller jag skjuter skarv! Inte jag räknar till 3!
Ja, men det är ju så himla typiskt. Bara för man gör vad det står, ja, då får man sparken. Ja, det är otroligt. Men vad ska du göra nu, Kurt? Om man skulle ta och gifta sig? Ja, men det har jag aldrig gjort. Men jag då? Ja. Klockan rinner iväg här och jag vill inte bli långrandig. Även på ett bröllop så är det ju viktigt att tidtabellen hålls. Men låt mig ändå avslutningsvis säga, äktenskapet går inte alltid på räls. Men två vagnar har kopplats samman. Med de enkla orden så föreslår jag att vi utbrister ett hipp hipp, hipp hipp, hurra för Kurt och för Gunn. Kan du ställa er upp då? De lever! Hipp hipp! Ra, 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 ra! Nej. Ja. Ja, och nu kommer jag. Jag ska inte säga vad, men en överraskning ska det bli. Oj, Sassi. Vi får hoppas att det går bättre i fortsättningen. Ja. Hej. Tack, jag springer då. Här kommer mamma med tårtan. Va? Har du köpt en bröt i ganska? Ja, visst. Ja, vad fina var det. Jag ska börja. Mussan. Och nu ska våran Per läsa alla telegrammen som har kommit. Göteborg, 6/6/1966. Lycka och välgång till livets slut. Önskar vännen Knut, Axel och Ingrid. Och Axel och Ingrid? Ja, ja, det är kusin. Göteborg 1966, den 6/6. Hej hopp under filten. Om 9 månader kommer pilten. En okänd beundrare. Kusch! Ja, nu... kommer det en liten överraskning till. Från mamma. Det blir på. Present. Frank, den kan vi ha hemma. Frank. Hej. Ska pappa säga något fint? En sista hälsning. Varför skola människor strida? Varför skall det flyta blod? Varför skall så många lida? Blott. Skål, pappa. Skål då allesammans. Skål. Gudrun? Ja, då flyttar ni också ner till Biskopsgården. Det var alla käkt och blev vi granna. Kan du tända ljuset, Gunn? Jag har så himla mycket att släpa på foton. Nej, men det var väl himla trevligt. Roligt att du tyckte om det. Ja, det gör jag verkligen. Här har du fått till dig, Gunn. Vad ska vi ha tvn? Ja, vi får väl se när vi får ord med det. Vi kan ju titta på det andra rummet. Okej. Okay. Jättetrevlig säng, Gunn. Varför är det tag på den? Det är en himmelsäng, Kurt. De där skynkena, ska de vara uppe eller ska de vara nere eller ska de vara hur som helst? Eller? Det kan man väl ha som man tycker. Ja, ser bra ut.
Vad är det, gumman? Tror jag går och lägger mig lite grann då. Gör du det, Gun? Behöver du? Gör du, Gun? Ja, Kurt. Har du köpt mjölk till imorgon bitti? Ja, det har jag. Det står i kylskåpet. Ja. Du, jag tror att jag tar mig ett glas med en gång. Gör du det? Vill du ha något själv, Gun? Nej, tack. Tuban. Du, Gun? Ja? Jag kommer ändå att tänka på en sak. Det där med tvn. Du vet, Fossan har ju en hemma hos oss. Jag kan ta hit den. Den går inte så bra idag, men jag ska ju laga den. Kurt? Vad är det, Gun? Kan du inte komma och lägga dig snart nu då? Ska nog göra det. Börjar känna sig seg. Inke Johansson! Johansson! Kom hit! Ingenjören ville snacka med mig. Vad är det? Ja. Det ser ut som någon ny slags propeller. Det här är inget skämt, Johansson. Nej, det får vi verkligen hoppas. Men här ska jag. Alltså, vi jobbar bara precis efter ritningarna, va? Det är ju inte våran sak att lägga oss i och nyjobba på ritkontoret. Ja, det är inte vi som står för tankarbetet. Våra jobbar. Jobbar. Vem i helvete är ingenjör K. Olsson? Jag har frågat det mig. Ingenjör K. Olsson! Jag har ingen aning om. Ta reda på det då! Ta ner den här skiten! Ingenjör, kan inte stanna och se när den snurrar innan den går. Kör igång nu, proppen! Ingenjör, kan inte sälja den till mjölkcentralen? Mjölkcentralen? Hej, hej! Hej. Hej. Bertil. Hej. Idiot. Har du problem, Bertil? Ska vi hjälpa dig med något? Hej, hej. Hej. Morgon. God dag. Det var Kurt Olsson. Jag hade stämt ett möte här med personaldirektören. Är det ni som är Kurt Olsson? Just det. Ja, varsågod, stig på. Herr Olsson är väntad. Ha. Ja. Dieter Olsson. Dieter Lindroth. Herr Olsson är här. Ja, varsågod, det är den här vägen. Det är en sån till, det är en den där.
Och då ska jag se. Och så lägger jag den där så. Mm. Så Olsson. Stig in där Olsson. Jag håller på att pröva efter. Ska pröva in min riktning. Man ska spotta i led. Ja, det ska jag gå. Ja, hur trivs han här? Hur trivs Olsson på varvet? Jo, jag stormtrivs. Ja. Massa käcka arbetskamrater och så. Ja, jag tycker jag har en hel del intressanta arbetsuppgifter också. Det tycker han. Hur länge är det Olsson har varit här då? Ja, det blir... Det blir 3 veckor nu på måndag. Är ni intresserad av det där kanske? Va? Det var skoj. Ja, ni förstår att... Poj, ja. Det där förstår ni. Jag har lagt ner oerhörda många arbetstimmar på det förstår ni. Precis. Det får inte jag inte. Det är en precisionsarbete det här förstår ni. Och jag vet, jag har byggt en hel del modeller själv. Jaså, jaha. Ja, Olsson, det har ju hänt en hel del på de här 3 veckorna. Va? Den här propellen på 209, hur gick det till egentligen? Ja, det var min svåger, Bertil. Ja, ingenjör Börjesson alltså. Va? Ja, just det. Han. Ja, vi arbetar på samma avdelning, han och jag. Och så hade han... Ja, just det. Han hade gjort en ritning på en propeller. Ja. Och så sa han till mig att... Kurt, sa han. Ja, så kan du gå ner och kopiera av den här? Ja, och så... Ja, jag gjorde det. Sen blev det så. Det var inte så att ni ändrade lite grann på ritningen? Så. Ja. Det var några detaljer som jag tänkte man kunde ändrat. Ja, jag märkte det. Ja, men så undertecknar ni ritningen med ingenjör K. Olsson. En ingenjör? Jag var ju anmäld på Hermos innan jag gjorde lumpen. Ja. Sen... det såg bättre ut på något sätt på ritningen med ingenjör. Så jag skrev det där. Ja. Den här propellerhistorien har ju kostat varvet en hel del. Närmare 1,8 miljoner. Oj. Ja. Och jag får väl säga att tyvärr så finner jag inte den här konstruktionen användbar för tiden. Liksom tiden talar emot den på något sätt. Ja. Men också, det kanske ligger bra att säga att det är många krafter som verkar för att Olsson ska sluta. Inte minst ingenjör Börjesson. Bertil. Så, ja. Personligen så tycker jag att herr Olsson är värd en chans till. Försiktigt nu, Snälla Olsson, lämna det där. Och snäll och lämna det, sa jag. Kan inte Olsson gå i snö? Snälla Olsson, gå ut. Det fan är den också. Alltså, bara en chans till. Jävla kor. Kurt? Vad är det, gumman? Vad håller du på med? Ska du få se när det är färdigt? På tal om det förresten, vet du vad jag har fått? Nej. Ett nytt jobb. Har du bytt? Jag var inne hos direktören idag. Och han ville att jag skulle ha lite mer att säga till då. Så imorgon börjar jag på den avdelningen som har det mesta att säga till dem på hela varvet. Så. Nu är den färdig. Tycker du om den, Grön? Jo. Vad är det för något? En läslampa. Ja. Vad har du tänkt att vi skulle ha den då? Sovrummet. Ska vi pröva den då, eller? Spjuter. Och vad har du för problem då? Kan vi hjälpa dig med någonting? Kurt, jag vill ha ut gaffeltrucken där. Och vad ska du med den till?
Och jag ska... Vi ska lufta lite grejer på 207an. Vad då för grejer? Lite olika grejer. Men jag kan tala om för att det är så tungt så vi orkar inte att bära det. Ja, om inte du hjälper till förstås. Jag är ledsen, jag kan tyvärr inte hjälpa dig med den. Vi har ingen inne just idag. Nästa! Nej, men Kurt, det står ju en del. Ta hit trucken. Alltså den trucken ska stå där för det är möjligt att vi Kurt, behöver den här nere. Jag släpper inte den i idag. Nästa! Hej Kurt! Vad trött jag blir. Hej jag nu. Har du någon pennor? Ja, det kan vi väl alltid ordna. Vänta lite bara nu. Och vad händer här borta? Jag har inga brickor. Har jag inga brickor? Det är en sån som inga drycker och han ska ingenting ha. Just det, han ska ingenting ha. Däck, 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 däck. Vad sa du, Anna, att jag kunde hjälpa dig med, sa du? Några pennor, tack. Jo, visst kan vi ordna det. Hur har du det på lönekontoret, Anna? Ja, det är otroligt trevliga flickor där uppe. Mm. Och snälla är de. Anna, imorgon är det vår stora dag. Vill du skriva på det? Ja, visst. Det ska bli otroligt trevligt. Det var en himla bra kurs. Vi var på det. Tur att vi gick dit. Ja. Kan inte ni få fingrarna ur... Jag har inte tid att stå här hela dagen. Ursäkta mig, men det kanske inte är känt att det faktiskt är högertrafikomläggning imorgon. Den ska du ha nu. Tack. Jo, jag har ju en bil. Vad ska du göra åt det då? Ingenting. Nej, tänkte det. Alltså Arne och jag, vi ska vara högertrafikomläggningssäkerhetsvakter och vi har gått kurs på det. Nej. Det gör vi för att hjälpa dig. Åh, herregud. Morgon. Det var högertrafikomläggning. Mm. Har vi bil? Var står den? Ja. Då tar vi och flyttar över den till höger sida. Och så ställer vi den i färdriktningen. Mm. Nu? Nu ja, just nu. Vi har en timme på oss. Om vi alla hjälps åt med det här så ska vi nog kunna lösa det på ett smidigt sätt. Men lägg om. Herregud, hur kör du, människa? Ja, det går bra. Ja, kom igen. Hej då. Kurt Olsson. Fröken Larsson. Har ni bil? Bil? Ja, bil. Käpp. Käpp. Ja, det är omläggning till höger, fröken Larsson. Och det gäller oss alla. Nej. Lägg om, sa jag. Vi ska vänta. Vänster, vi ska på hög. Upp! Och sen, vad tror du händer imorgon? Nej, men vi har ju inte fan i den morgondagen. Vad tror du händer imorgon om alla ska flytta här imorgon mitt i den lilla rösa och alltihop? Gå! Flytta bilen, har jag sagt. Är du klubb? Jag lär hon nu. Flytta bilen! Flytta bilen! Titta vad du har gjort med Villaföreningens staket! Stopp!
Jag hjälper till. Det är kött! Nu har han passerat gränsen! Lugna dig, du får inte! Innan så kommer den vägen! Väck med dig! Bertil! Bertil, tänk på att det ändå är Guds man! Bertil! Vad var det som hände, Kurt? Jag såg aldrig hur det gick till. Det var en lastbil. En stor buss som körde över mig 3 gånger. Sen backade han tillbaka och körde över mig 1 gång till. Otroligt. Ja, det är den nya högertrafikomläggningen, vet du. Jo, jag tänkte att det kunde bli långvarigt här på lasarettet. Så jag tog med mig min insektssamling. Så du får titta på Kurt. Tack Arne, jag tror inte jag orkar det nu. Fasta. Ska vi säga det? Säg det du, Märta. Kurt! Du har blivit far! Stackars pojke. Nej, det blev en tös. Nej, vi har bara fått pojkar i vindliga tider. Kan du tänka dig, Kurt? Gun har fått en fin och välskapt flicka. En hel vecka för tidigt. Och hon ska heta Therese. Ja. Stackars fina lilla nya Therese. Att födas till denna vår jord och bli faderlös från början. Du åker väl med oss hem nu, inte sant? Doktorn och jag har kommit överens om att vi ska nog behålla mig här på dagar. Nej, nej, det är inget fel på dig. Det sa ju doktorn. Du kan gå på avdelning och hälsa på Gunne barnet. De ligger på nästa våning. Jag orkar inte. Jag ligger här för observation. Hälsa Gun om det händer mig något. Och säga att jag älskar henne. Ända in i det sista. Du kan väl titta lite på snabelsvärman i alla fall, Kurt. Det blir nog bra med det, du. Ja. Stackars Asta. Ja, i alla fall. Akta dig nu så du inte blir sjuk bara. Hej. Kurt. Vad är det, Gun? Du, man blir inte förkyld av att bli överkörd. Ska du inte börja jobba snart? Ja, har vi jobbat upp här i vaggan här till där. Ja, den blir ju väldigt fin.
Flygörn. Ja, vad är det? Jag har börjat undra om jag skulle fundera på att sluta på varvet. Va? Ja, men jag har ju läst så himla mycket läkarböcker nu och så när jag har varit så himla sjuk. Så jag funderar på om jag skulle ta och bli doktor. Jag har ju den där gamla kursen liggande. Hermos. Men det kan man ju bara inte göra. Om det kanske går att byta den mot, byta ingenjören mot en doktor. Och rätt på doktorn, vad tror du om det, Gunn? Köta. Och kan du svara, Gunn? Hallå? Jag ser det från radio. Ja. Vad skulle han göra då? Ska han vara med i ett radioprogram? Nej. Varför då? Men ska han hålla på och flamsa runt i radio nu också? Nej. Han ska gå till jobbet imorgon. Men jag sa ju nej. Men var det som ringde, Gunsegumman? Gunsegumman. Det var från radion. De ville att du skulle vara med i ett radioprogram. Jag sa nej. Men det var väl väldigt dumt, Gun. Vad är nu det här då? Men kan inte hon få ha den? Jag kunde bli radio- eller tv-kändis. Ja, gjort är gjort. Du kommer aldrig tillbaka. Gun, kan inte du ta och värma lite varm choklad till mig? Eller mjölk eller något. Ja, vi mår så himla. Det kommer en sån himla svettningsby nu som jag känner. Kan du orka dra i det där snöret lite då? Så att hon, lilla snuttisen, får sova lite. Nej, men stopp nu! Vänta lite! Vad är detta nu då? Gun! Men du kan väl inte säga nej till det? Men du kan väl inte slänga luren rakt i ansiktet på telefonen? I radion? Du såg väl att jag kunde det, men jag la ju på nej, så jag la på så här försiktigt. Men detta är ju filmen om mig själv som mitt liv. De har ju inte ens tagit bort varvet än. Alltså, du stannar ju hela utvecklingen. Har du tänkt på att jag kanske inte vill ha din utveckling? Idiot. Är det du som har hittat på det här, Gun? Ja, jag har inte hittat på någonting. Men om jag får säga vad jag tycker, så håller jag med Gun. Det är klart att ni ska hålla ihop. Det är ju otroligt. Nu är det verkligen otroligt. Ja, det var på tiden att det samlade häster, för det hade blivit alldeles för långt annars, Kurt. Frida! Vi har suttit här i hela filmen och inte fått spela en enda ton! Det har ni väl! Just det, det märkte jag att ni gjorde. Ja, en gång, ja! Ja, men spela nu då, om det är så himla noga. Skit. Hitta på en slut själva då. Ni som är så himla rediga. Ja, jag tycker att den här filmen borde ha slutat innan den börjar. Ja, hej. Jag är alltså så himla dålig och förkyld och eländig, så det skulle vara väldigt bra för mig också om vi kunde få en slut på det här. Jag blir vansinnig. Kan han inte göra någonting riktigt? Inte ens ett slut på filmen kan han få till. Men Olse, vi kan ju inte gå nu när Kurt är så fyrt. Köta! Olse! Köta, sa jag! Gud, har inte du något fint slut på detta? Jag tycker att en filmkyss vore fint att sluta med. Ja! En filmkyss! Då kan ju vi spela något romantiskt. Ja, alltså, jag är så fruktansvärt snörig och äcklig. Och, så det är bara... Det bara rinner varor hela tiden, så jag pussas inte gärna då. Ja, jag måste väl gå och träna lite på tuban. Nej! Ta nu och sluta med en riktigt vacker filmkyss. Ja, det tycker jag med. Ja. Tänk på han, Clark Eibel. Han, Kurt, han är borta med vinner lite. Filmkyss! Men lugna ner dig då! Filmkyss! Det ska bli ett sånt himla liv så fort du är med, Arne. Ja. Va? Ja, vi får göra en ny film då. Lugna dig då, köta! Kom, orkestern. Okej då. Spela något romantiskt då.
Gun! Kommer jag? Thank you.